Hej vänner, välkomna tillbaka. Jag har tänkt på en sak som jag skulle vilja prata med er om. En sak som jag upplever är jättevanlig och som är helt naturlig att det funkar så. Men där det lönar sig att bli lite mer medveten om vad det egentligen man gör och vad det får för resultat. Det jag tänker på och det som jag har sett rätt så mycket av nu senare tid, både på nätet och i vanliga världen. Det är människor som ger uttryck för hur de mår. Alltså att de mår dåligt, att de är sjuka, att de har problem. Och gör det för att dela med sig av sin situation till andra så att andra ska känna igen sig. Så långt allt väl. Jättebra, för det är en otroligt viktig insikt att veta att vilken sorts problem man än har, hur man än mår, vilka tankar man än har så är man aldrig, och jag säger aldrig, aldrig, aldrig någonsin ensam om dem. Det finns ingenting som är så unikt i en människas upplevelse eller värld eller fysik eller problemställningar att ingen annan har känt något liknande. Ingen, jag lovar, ingenting. Man är aldrig ensam om det. Det enda man kan vara, det är ensam i sin närmsta krets. Men letar man lite längre bort så finns det alltid andra människor. Och just där så är det jätteviktigt att fler och fler berättar om, okej, det här är mina problem, så här känner jag, så här mår jag. Och så kan andra känna igen sig. Det är kanonbra. Men, och det är här det kommer. Det känns som det är väldigt mycket av det nu. Att det är väldigt många som, och som sagt, till en början är det bra. Jag försöker inte på något vis nedvärdera det, för till en början är det bra. Men det är så lätt att stanna där. När det är så många som beskriver negativa saker, negativa upplevelser, problem, dåliga känslor, dålig hälsa, dåligt psykiskt mående, så är det också lätt för de som inte själv uttrycker det att hitta andra människor att söka sig till. Det är så lätt att hitta ställen att landa med sin ångest eller sin ohälsa eller sina privata problem eller vad det nu handlar om. Och så stanna i det. Därför att det kan kännas så skönt att hitta någon som har det värre än man själv har. Hur hemskt det än kan låta så är det en skön känsla att inse att det finns någon som har det värre. Eller att inse att det finns någon som har det precis som jag. Att känna samhörighet, att känna sig förstådd och känna sig delaktig i någonting. Att hitta lite grann en olycksvän. Och när utbudet av olycksvänner blir så stort som jag upplever att det är nu, så är det så lätt att hitta många man kan känna igen sig i och att frestas att bara röra sig, eller huvudsakligen röra sig mellan de här olika. Och grejen är att där blir man inte bättre. Det är dit jag vill komma. Man kan känna igen sig, man kan känna vad ska jag säga, en trygghet i att det finns andra som har det på samma sätt. Och man kan känna att man känner sig mindre konstig, mindre annorlunda när det finns andra som har det likadant. Och det är bra, men genom att stanna i detta där man omger sig med människor i samma situation och där man delar med sig av hur dåligt man har det och delar med sig av saker man känner igen och kommunicerar kring det som är dåligt. Så vad man i praktiken gör är att man befäster det dåliga. Det är inte ett sätt att göra det dåliga mindre eller att ta sig ifrån det som är dåligt. Utan om man lägger sitt fokus, sin energi, sin tid och sitt engagemang hos människor eller i grupper eller i forum eller i sammanhang där andra har det lika illa eller kanske ännu sämre, så blir man, det hjälper inte ens egen, det hjälper inte en själv att bli bättre. Och det är lite lurigt, för att jag vet att den där känslan av igenkänning är väldigt tillfredsställande. Det är lugnande och det är behagligt. Och det är lätt att vilja fastna i det, eller inte vilja fastna, men vilja stanna i det för att det känns tryggt och skönt. Men där blir man inte bättre.
Det man i så fall ska göra det är att söka sig till de som har varit där, men som har tagit sig ur det. För det är där man hittar verklig hjälp och verkligt stöd. Därför att det är de som man kan ha som förebild. Okej, du var där. Du hade det så som jag har det nu. Nu har du det mycket bättre. Hur gjorde du? För de som är mitt i det dåliga, de vet ännu inte själva hur man tar sig därifrån. Alltså kan de inte hjälpa dig heller. Och det är det som, jag ska inte säga att det skrämmer mig, men det gör mig lite ledsen emellanåt när jag ser hur det fullkomligt väller ut fler böcker, fler bloggar, fler tidningsartiklar, fler reportage om människor som mår så dåligt och som har det så jobbigt och som har så mycket problem. För det blir ett nedgrottande i eländet och det hjälper inte någon att ta sig ur det. För att ta sig ur det så måste man göra någonting annat som de som fortfarande mår dåligt inte har gjort. Man måste göra någonting annat än man själv har gjort tidigare. För det som jag har gjort tidigare, det är det som har tagit mig dit där jag är idag. Och om jag vill någon annanstans så måste jag börja göra andra grejer. Och det är där lösningen ligger. Att första steget, oavsett var man befinner sig, men är man någonstans där man inte vill vara, i en situation man inte gillar, i ett läge man inte mår bra eller som man inte uppskattar av någon anledning. Så det allra första steget, alltid, det är att börja tänka annorlunda. Att byta ut de gamla tankarna lite i taget, pö om pö, mot nya tankar. Att utmana de gamla föreställningarna, de gamla mönsterna om hur saker och ting måste vara. Och börja ifrågasätta, måste de verkligen det? Är det här verkligen sant? Eller är det bara någonting som jag har gjort till en sanning? Är det någonting som har blivit en vana för mig? Men måste det vara så? Kan jag göra på något annat sätt? Kan det vara så att jag har missuppfattat någonting om hur saker och ting måste vara? Eller missuppfattat vad någon har sagt? Eller missuppfattat hur livet fungerar? Eller att jag har feltolkat någonting? Kan jag ändra på min inställning? Kan jag ändra på hur jag ser på saker och ting? Kan jag ändra på hur jag ser på mig själv? Svaren på allt är naturligtvis ja. Man kan alltid ändra på det, man kan alltid omvärdera, man kan alltid se ur en annan synvinkel. Man kan flytta sig lite grann och få ett annat perspektiv på saker och ting. Och funkar inte det så flyttar man sig lite grann åt andra hållet. Så, men titta härifrån så ser det mycket ljusare ut. Ja, då stannar man där. Att fortsätta stå och stirra i den vinkel, som, eller den vy som ser absolut mörkast och eländigast ut, hjälper inte precis. Utan ser det becksvart ut där, så titta ditåt istället och prova att gå i den riktningen. Och det är där det börjar. Först tankarna. Att våga bryta tankemönster. Att våga tänka en annan tanke. Och även om det känns fel, och det kommer du göra, för hjärnan är ett vanedjur, så den gillar att hänga där den brukar hänga. Och tvingar man in den någon annanstans och säger den what? Och så känns det jätteläskigt ett tag. Men även det nya kan bli en vana. Så först tankarna. Och nummer två, det är handlingarna. Att först tänker man, okej, jag kanske skulle kunna se på det här på ett annat sätt. Tänk om det istället är så här. Och steg nummer två, då handlingen. Ja, men då gör jag det. Då provar jag gå i den riktningen istället. Och det kommer också kännas bakvänt. Därför man, det är inte det normala. Det är inte det man är van vid. Och det normala och det man är van vid känns tryggt. Även om det är åt pepparn fel och leder en fullständigt rätt åt skogen. Så känns det inte bra, för det är det man är van vid. Så att, vi är ju lite lättlurade på det området. Och där måste man helt enkelt ta tag i ratten och säga att nej, men nu kör vi hitåt. Så det där var inget bra spår. Så nu svänger jag och skiter i hur det känns. Och så bara kör jag ett stycke i den riktningen istället. För har man börjat ändra tankarna. Och fått den effekten att man ändrar handlingarna. Vågar sig liksom, man vågar sig in på ett nytt spår. Så efter tankarna och handlingarna så kommer känslorna. Känslor, man kan inte börja ändra sina känslor. Därför att de är liksom inte på det viset en fristående enhet. Utan känslorna följer efter tankarna och handlingarna. Så börjar man tänka annorlunda. Så kan man börja handla annorlunda. Och nu menar jag inte shoppa, men du förstår ni. Agera annorlunda. Göra andra val. Och när man har gjort det så börjar man få andra känsloupplevelser. Man börjar uppleva livet lite annorlunda. Se det på ett lite annorlunda sätt. Och de känslorna i sin tur triggar nya tankar som går åt i rätt riktningar. Och då triggar det nya handlingar. Och sen så är man helt plötsligt inne i en positiv spiral. Och det är inte så att det sker som en vänd hand. Att det går från becksvart till,
till gyllengult eller ljus och regnbågar och sådär. Det är inte en sån förändring, utan det är lite i taget och det är bra, för man behöver vänja sig. Så den korta versionen då, den är jag inte bra på, men jag försöker den korta versionen. Istället för att, eller att vi säger så här, för all del, leta upp dem som där du känner dig, där du känner igen dig, för att få bekräftelsen att du inte är ensam. Det är en jättebra startpunkt. Men när du har hittat dem och konstaterat att jag är inte ensam, det är inte onormalt, det här är helt, helt normalt, helt okej. Men jag vill inte stanna här. Då letar du antingen upp någon som du kan ha som förebild, som har gjort den resan redan och som kan hjälpa dig att göra de här omställningarna, eller så gör du det själv. Okej, nu ska jag börja tänka nya tankar, eftersom de gamla ledde mig hit, här vill jag inte vara, tänker nya tankar kan leda mig härifrån. Och du börjar tänka nya tankar, så gör man nya saker. Inte de gamla, för de leder mig hit, här vill jag inte vara, jag gör nya saker som leder mig härifrån. Och det behöver inte bli rätt första gången. Det är okej att prova några olika nya, bara för att se vilka som blir bäst. Bara fortsätt inte prova de gamla, för vi vet hur det gick, eller hur? Så nya tankar, nya handlingar, nytt agerande, och sen kommer nya känslor, och det var dit vi ville nå. Och de nya känslor, de får alltihop att repetera igen, och sen så är man på väg på rätt håll dit, mot en plats där man hellre vill vara. Ja, det var det jag hade tänkt på, och nu har jag pratat mer om det, så nu är jag mycket glad och känner mig nöjd med detta. Hoppas ni också gör det, hoppas ni har nytta av det, så ses vi nästa gång. Ha det så bra, hej!